först och främst stort grattis till vinsten. Tack så mycket. Hur känns det nu? Om du ska beskriva. Det känns underbart. Jag tycker grabbarna, killarna, gubbarna, männen, vad du vill kalla dem, gör en fantastisk insats idag. Vi har inte varit tillsammans länge, men vi försöker verkligen spela in och komma rättvända i kanske lite trånga utrymmen. Men, och vi vågar spela framåt. Det gillar jag. Det känns skönt att gruppen har tagit det till sig. Och jag tycker faktiskt att vi ska vinna den här matchen lite klarare än vad det blir i slutändan. Faktiskt. För jag tycker inte Örebro tjänar eller skapar sådär jättemycket chanser. Jag visste de har lite tryck i slutet här, men vi har alltså två nästan 100% chanser. Och vi måste vara lite mer kliniska bara, så hade vi sluppit bita på naglarna i slutet där. Det är en massa negativa sviter som bryts här idag. Hur mycket betyder det för självförtroendet och för laget? Jag tror att det betyder en hel del, för enormt mycket skulle jag säga, för hela gruppen. Att liksom, nu kan vi lämna det bakom oss och bygga vidare på det här. Och därför så var det extremt viktigt att vi fick en bra start idag. Men gruppen gör det fantastiskt bra idag. Arbetsinsatsen, och de slutar aldrig springa. Och de springer till de inte kan mer. Och mer kan man inte begära som tränare. Nu är det ett par dagar kvar till nästa match. Vad känner du? Hur kommer de här nästkommande dagarna se ut? Ja, men först och främst måste vi njuta av det här. Och sen så kommer vi rehabba lite grann. Och sen så kommer vi gå in och titta på ytterligare en tuff bortamatch i Elfsborg. Och själv åker jag väl upp till Falkenberg och tittar imorgon, så jag får se dem live. Och sen så kommer Alex klippa lite och titta på Elfsborg också, va? Så att vi försöker komma så väl förberedda in till varje match som vi bara kan.